Epe, jag går Linnea. Jo, nu är det den 12:e. Och igår hade jag studenten. Så det var kul faktiskt. Och så sorgligt också. Lämna mina kompisar och min lärare och sådär. Men jag tyckte det gick hyfsat bra så. Under juni så kommer jag filma en gång i veckan som förut. Och om det är jätteviktigt om ni ska veta något så är det mobilen. Jag har inte mobilen på mig nu. Så är det att jag ska filma via mobilen som det är till exempel om jag filmar något och så. Men om det är någonting som jag ska filma så kan ni bara kommentera där nere. Och så. Men skicka gärna kommentarer för det är så sjukt mycket som jag vill göra. Men jag vill få era idéer faktiskt. Inte mina. Men hoppas ni mår bra. Så ses vi snart igen. Hej då!